Hallå allihopa, jag hoppas ni inte så med att det var ett ansikte som dök ut där på skärmen. Ja, då var det jag. Ja, men då tänkte jag visa resultatet efter rakningen. Jag vet, jag tittar i spegeln. Jag gillar det ibland, jag vet inte varför. Nej. Men ja, då guys. Jag tänkte på en sak nu också igen. Ja. Inte den sak jag brukar tänka på. Nej, inte den sak jag brukar tänka på. Varför pratar jag så otydligt hela tiden guys? Och ibland pratar jag för högt och ibland pratar jag för lite. Eller för lågt, eller ibland för högt och ibland för lågt. Ja, idag tänkte jag visa resultatet efter rakningen. Jag tycker det blev bra. Fast jag gillar mig mer med. Men det är jobbigt att man har massor. Ja. Men nu, det är jobbigt att man speciellt har mustasch. Och det är hår nära munnen. Ja, men nu måste jag skölja mig på sidan. Så får jag skriva på moster idag. I mammas lägenhet. Ja. Då guys, det var den här videon. Gilla om till jag prenumererar att jag ska fortsätta visa hur jag rakar mig. Ge mig och visa resultatet för rakningen. Så vill jag tacka för ni tittade på videon. Så ses vi i nästa video. En kvällsvideo idag. Del 59 av 70. Ja. Gilla om till jag prenumererar. Ses vi i nästa video. Hejdå.